sticka hem. För det, det regnade så mycket, det ösregnade, så vi fick... Hur firar man sån här seger på bästa sätt då? Egentligen, det ska vara skjutvapen och skjuta i luften, vet du, i Irak. Det är så. Det är så. Ja, vi såg på telegrammen igår att det var vad militärerna hade gjort och poliserna, de som hade vapen, de sköt i luften. Men i Sverige, det är inte tillåtet. Så vi firar det. Lite farligt också. Ja, det är farligt. Men vi liksom... På det sättet som vi festade också, det gick bra med.